En metod som ofta är ganska bra vid problemlösning är att rita upp en bild av problemet. Vi ska titta på ett exempel på det. Här är en uppgift som lyder så här. Karin har förberett en stafett. Sträckan som eleverna ska springa är 20 meter. Karin ställer upp koner vid starten och målet och även en kon var 50 meter. Hur många koner behöver Karin? Om vi ritar upp det här så blir det väldigt tydligt. Om vi tänker att vi har starten här, där har vi en kon. Och så efter 5 meter, det får vara där, då kommer en ny. Så man kan ju säga att här är ju 0 meter när man börjar. 5 meter, så tar vi 5 meter till. Då har vi ju kommit 10 meter. 5 meter till. 15 meter. Och 5 meter till, då har vi kommit 20 meter och alltså kommit i mål. Och då är det jätteenkelt att se att det är 5 stycken koner. Om vi inte hade ritat upp det här, tänker att vi ganska lätt hade kanske tänkt med huvudräkningen att det var bara 4 koner. Eftersom 20 delat med 5 är 4. Men då missar vi ju att det är en i starten. Men det syns ju tydligt när vi ritar upp det. Så en bra metod om man tycker att det är lite klurigt är att rita upp problemet med en bild. Då brukar man ofta kunna lösa det.